Idag ser du på plats i Malmö och Inkonst, där julen traditionsenligt kommer firas helt elektroniskt. Klockan är 8 och kön ringlar sig redan lång här bakom mig. Och det är dags att se band som Covenant, Porsche och Ashbury Heights. Häng med! Eskil från Covenant, med Peter från Zero, från Malmö, Black Christmas. Vi har precis gjort en ny singel som vi kallar för Lightbringer. Och jag är jättenervös att spela ikväll på hemmaplan. Men det är en utmaning. I stand alone. We stand alone. Är det så att vi har ett album på gång nästa månad, Modern Ruin, som kommer ut den 17 januari på Progress. Så att de första versionerna är faktiskt väljade och vi är väldigt smickrade av det, men håll utkik för det. Då står jag här med Ekobrottsmyndigheten. Hur gick spelningen tycker du? Jag tycker det gick otroligt bra. Det var bra publikrespons och det var en av de roligaste spelningarna vi har haft. Det var riktigt bra. Det var riktigt roligt alltså. Ja, top notch. Hur skriver man en jullåt som Dansar nu tomtejävel? Hur ska man skriva? Electric Xmas är utsåld i år. Vad tror du populariteten beror på? Jag tror att det har med banden att göra. Vi har bokat väldigt bra band. Covenant är ju en strålande bokning tycker vi. Vi har försökt få hit dem många år, men det har inte kommit till stånd förrän nu. Nu är det med ny singel, nytt album i januari också. Så att vi är väldigt glada för den bokningen. Sen så tror jag det är lite grann också med att det är lite brist på syntarrangemang i Sverige överhuvudtaget. Se hur det gick för Arvika. Tinnitus finns tyvärr inte mer heller. Så att jag tror att faktiskt att synten är ändå ganska stark fortfarande. Så nu fyller ni snart 31 som band. Blir det någon fortsättning nu efter återkomsten? Ja, jag skulle gärna vilja att det blev en fortsättning så att det inte bara blev en engångsföreteelse. Så att jag hoppas det, men tiden får avgöra det. Ja, vi får se. Det känns, vet du vad, det känns som att vi inte är klara med det här albumet. Nej. Faktiskt. Därför att det har tagit lite tid att få fäste på radio och nu börjar vi få det. Och att det, liksom, det finns massor med låtar kvar att ta fram med det albumet. Ni pratade om en duett tidigare och du skriver på nytt material. Blir det allvar? Ja, men det finns väl läge för det. Jag har gjort låtar och det är andra som säger det också. Att gör nu det, det hade varit trevligt. Så att shit, ja, då får vi göra det. Ja. Ja. Vad heter låten? Herregud, nej, men det kan, sådana detaljer vet vi inte än. Men det finns låtar. Jag har skrivit 10 grejer redan så att säga. Så vi får se vad som händer. Och nu spelar ni på hemmaplan ikväll. Hur ser det ut? Ja, vi räknar ut att det är första gången på 20 år eller någonting sånt där. Stadt Hamburg liksom stod vi på scen. Och det är väldigt länge sedan. Så det känns bra. Inte nervöst är det inte, men man vill såklart göra bra ifrån sig. Sen så hoppas jag att det blir det. Nu är jag jättehäs liksom. Så att vi hoppas att publiken kan göra sin grej. Ja. De får bli den tredje medlemmen i Porsche ikväll. Jag har inte spelat med den här sättningen på över 2 år. Så att det är klart man är nyfiken på att se hur banddynamiken utvecklats under de åren. We have dreams to
Det har stormat en del kring er nu sista tiden. Hur ser framtiden ut igen? Det var makalöst förvånande för mig att det skulle bli något stormande överhuvudtaget. Det var egentligen ett väldigt simpelt... Jag har alltid haft svårt att uttrycka mig enkelt och rakt. Jag borde väl helt enkelt bara sagt att nu lägger vi ner för vi kommer inte överens med vårt skivbolag. Men jag kände att jag var skyldig fansen en förklaring och försökte utveckla det hela lite. Och jag utvecklade det väl helt enkelt inte tillräckligt tydligt. Så att det blev en massa missförstånd, det blev en massa knas av alltihopa. Och nu har det väl lagt sig lite. The clock is ticking till the point of no return.